Flera kvinnor väljer att berätta om erfarenheter kring en krogprofil som tidigare har pekats ut för sexuella trakasserier av Jenny Hammar. Det var förra veckan som journalisten, alltså Jenny Hammar, riktade anklagelser mot en välkänd krogprofil som trakasserat henne när han var hennes chef för flera år sedan. Och nu så berättar alltså ytterligare kvinnor om liknande erfarenheter. En kvinna till exempel berättar att han oproviserat ska ha visat sitt kön för henne och några manliga kockar i restaurangköket. Samma kvinna berättar också hur hon har blivit vittne till när kvinnliga kollegor utsatts för opassande kommentarer för krogprofilen. En annan kvinna berättar också om att blottande just är typiskt för den här personen och att hans sexuella trakasserier har fått många att sluta att arbeta för honom under åren. Krogprofilen är för närvarande inte i tjänst och varken på restaurangen eller på en annan arbetsplats där han brukar vara verksam. Och vi har ju tidigare också rapporterat om att restaurangledningen uppger att man ska gå till botten med de här anklagelserna.